Nej, jag kollar här. Hur fan tror ni parkerar? Nu håller de på med. Nej, det är fel parkering, gubbs. Det är inte fel någonstans, bror. Jag kommer fan inte stå här! Håll på med för helvete! Ska du smita nu också, eller? Hur fan är det fel? Du har fan parkerat mot trafiken här nu! Sätt den jävla lappen här! Ja, det var jävligt fel. Just dig! Fan tror du på med, va? Hur fan står ni själva? Vadå håller på med själva? Ja, ni står inte i rutan när jag är dumma idioter. Ja, kolla här, sätt en lapp på egen bil. Det känns det för dem. Är den lappad nu? Nej. Alldeles nu. Just dig. Fan, lös det. Ja, jag lappar ner den, va? Oj. Ja, men fota den, va? Det är ingen skylt. Ja, dumma jävlar. Oh, ungefär sådär brukar det gå till. Ja, det går att banka ner folk. Nej, vadå banka ner? Ja, men du kan ju inte sparka av folk från hoja, alltså det är ju... Ja, men de smiter ju annars ju. Det är den jävla kukubet som sparkar ner mig, va? Det är Lars Åhli, vet du. Jävla Samhall, va? Ja, vad fan? Hoppa in i bilen nu! Vad fan? Tar du den skiten? Nej. Man vet inte vad Håkan... Va? Men är du helt jävla dum i huvudet? Nej, vad är det frågan om? Vad tror du håller på med? Vad tror du håller på med? Fan, vi står helt lagligt och tar det lugnt och du kastar bot på min motorcykel. Han spottar på rutan. Han spottar. Nej, han spottar. Han är flyger. Fuck, han spottar i min hjälm, bror. Vad brukar ni göra nu? Okej, ni springer efter. Ja. Okej, nej, vi vet. Hoppa in igen. De är kollegorna. Han gör ett smutt på jobbet. Oh. Kör efter de här jävla nollorna. Vad fan ligger det här då? Var det här? Ja, det är här, vet du. Där är den jävla. Oh, nu tar vi hand om det här. Ja, men gör det. Jag sitter kvar här. Du löser det här nu. Nej, du tar nu. Ta ja, men lugna dig. Kom ut ur bilen nu. Mina herrar. Tjena på dig. Tjena, gubbs. Fan, jag fick böter häromdagen. Fick Håkan. Fyll i blanketten och kom till kontoret. Vet du vad det stod på den böten? Nej. Då kom ut. Jag ska läsa upp det. Annars så. Kom ut nu, Håkan, eller? Ja, kom nu. De löser det där. Fan pratar du om din lönnfeta, genomskinliga jävla bonläpp? Vad säger du? Vad är det exakt vi skulle... Vad fan har du säger? Vad säger du? Kommunistiska spontarsle. Vad sa du nu? Alltså, vad sa du nu? Alltså, vad säger du till Håkan? Ditt jävla kommunistiska spontarsle. Hopp i ut bilen nu för helvete! Du ska fan lösa det här! Alltså, vad säger han? Jolla Bera, vad sa du? Jag sa hur du, det är ditt kommunistiska... Vad gör du? Varför står det? Parkeringsbord utfärdad, sen mitt regnummer, så står det idiot. Ja. Det var någon som snog mig, det var... Ja, men vad fan, nej! Du skriver alltså idiot. Aua! På min bot, på min bil. Det var ju någon som snodde min jävla platte ju! Va? Jag såg att det var nej, din skalliga jävel. Nej, vi blandade ut plattorna ju, vad fasen. Du är din digga jävla praktlimpe, slut och slåss. Vad kallar du mig? Kallar du för din digga jävla praktlimpa. Aj! Vad fan, nu får du fan ge dig! Håll du på mig? Passa dig, vem fan du öppnar käften till? Jag har importerat den från Bulgarien alldeles nyss. Du med, Håkan? Satan! Den här. Lugna dig. Visst är den cool? Ja, var det lugn eller? Du var så jävla otrolig och aggressiva. Oh. Jag har importerat en cool kniv från Bulgarien. Ja, men den håller på att vifta med den nu. Tänker jag. Nej, fan, en snygg bil och grejer. Nu ska vi åka. Ja, ni är fräscha gubbs. Ja. De här jävla brillorna, har du köpt dem på Buttericks eller? Den här kostar fan två loppor. De där. Den här kostar två loppor. Två loppor, har du plockat dem från ditt huvud då? Eller har du betalat med dem? Eller? Ja, jag köper den. Johnny, är du en? Ja, men vad ska jag göra med den här? Mikael, där är du en. Nej, det är bara lappor de här två. Vänta lite, vi håller på... Ja, du hör ju Frank, det är inte jag som gör det här igen. Vänta nu, lappar du de här bilarna? De lappar, vänta. Oh! Abdi. Det är din fete jävel, då ser du till att riva dem med bötarna, annars åker du på den här hårda smäll. De här ska lappas! Men lugna dig! Vadå lappa? De står väl för fan rätt? Ska ta och passa det jävligt noga hur man uttrycker sig och inte. Va fan? Det kan jag tycka, annars kommer jag skära halsen och det på plats, va? Sen ska du hänga upp den där kameran där uppe, bredvid halsbandet. Så hänger du där uppe som den jävla lorten du är.
Ja, men du ser ju tycker jag min skippar. Det tycker du att vi skippar, ja. Då gör du så att du tar din jävla, alltså då tar du ditt jävla särarsle och så placerar du det i bilen. Alltså kommer jag placera halva dig i bilen och halva dig på ett annat ställe. Moderskeppet. Ja, men då ringer vi polisen och så ska vi se. Bra, dra åt helvete nu. Ja, tjena Olle. Kubbort där, ja. Satan. Ja, men ha det bra, grabbar. Kom bort här nu. Följ med här. Kom med nu. Kom nu. Oh. Taktik. Timeout. Taktikmöte nu. Så här är allt ju. Oh. Och det vi måste göra nu, vi måste ju lappa dem ändå och steka fort som fan ju. Va? Oh. Okej, får jag hoppa in i bilen först? Jag och Micke sitter i bilen. Nej. Det tar vi. Alla ska med ju. Vi lämnar ingen man bakom moderskeppet. Jaha. Oh. Jag kommer snart. Jag måste pilla mig i öronen lite. Ja, det var ju lägligt. Alltså, Håkan. Alltså, ser du hur man knipar och grejer? Vilka fan går fram och lappar bilen? Håkan, som vice chef säger, det är tusen dangerous. Vadå dangerous? Du får ju ringa snuten. Jag har fått slammen. Ja, men ring polisen då. Vi kan inte göra vårt jobb om håll på så här. Varför tryckte vi inte på UFA-slarm när de hade kniv mot min strupe då? Men för att jag skulle lösa situationen. Om jag ringer alltså mina kollegor här nu, då kommer det ett jävla liv. Ja, ja. Är du med? Vad säger du? Ja, lite med. Men jag tycker du var elångt håll. Du ville kanske se mig du där. Men jag löste situationen. Nej, Per Ingvar. Fan, du ville säkert bland se mig du där. Nej. Johnny, vem är det som är arbetsledare här nu? Det är du. Ja, bra. Du bestämmer. Då går du fram. Och så lägger du den där och så löser jag det andra. Och Per, då håller ställningarna. Självklart. Ja. Och då går du fram och förklarar att Simon är så bra. Det är inte så jävla svårt. Det är en C39. Vad har ni ens med det? Det är en fel kod. Man får inte parkera där. Man får inte parkera. Nej, de har ingen pay-skivor. Okay, så jag ska gå fram och informera dem? Ja, du går fram och lägger lappen och sen så... Oh. Och så ser du att det blir böter här nu. På båda bilen? Oh. Nej, den är nu. Du kan ta den svarta. Men båda är svarta? Den är nu. Den har röd pearl. Ja, just det. Oh. Eller gör det så det nu. Ja. Vi har diskuterat det här nu och det kommer bli böter på den svarta nu. Johnny ska fixa det nu. Ska det bli böter på den? Ja. Alltså det är inte min bil ändå utan det är Olle så att jag skiter där i den va? Oh, ja. Ja Olle, du kommer lappa din bil nu bara så att du vet om man kommit överens om det nu. Fan lugna er hörni! Ha? Ta bort jävla lappjäveln! Det står ju för fan rätt! Jävla idiot! Hallå! Ja, fix du bilden och fakturan också. Jävlar. Men varför lappar du min bil? Men fan, måste lyssna på chefen ju. Ja, vem är det? Ställ dig upp nu. Ställ dig upp nu. Varför är det lappar? Den säger 39. Ta det lugnt. Vad sa du? Den säger 39. Vad sa du? Den säger 39. Men vad fan, lyssna bara på... Men varför är min bil lappar? Ja, men det är ingen pay-skiv. Så Tiger Woods on your fucking arsle, eller? Alltså jag måste ju lappa den andra bilen här nu också. Oh. Varför det? Placera det är en handikappsparkering. Lägga en peng i ditt rövhål va? Och placera en boll där så kommer vi använda dig som en stoppbana. Alltså ingen rövhål och grejer. Det kan du ge dig fan på. Ja, ni har den andra lappen. Jimmy, dra ner alltså, den. Vad vill du? Vadå? Ja, vi vill bara göra vårt jobb och sen vill vi åka. Men hur har vi parkerat fel här din dumme jävel? Ja, men det är en handikappsparkering där. Lugna dig. Va? Vad fan? Exakt. Ja, du undrar jag med. Vad fan är den? Den där som är handikappad här, det är du. Sant. Oh. Vad är handikappsparkeringen, Walker? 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 Ta bort den här! Ta bort! Nu åker Walker ner i backen, ja. 3, 2, 1. Ta bort den då! Nu! Vad är det fan skärp till dig? Slut nu för helvete! Vad satan, ska du också? Ska du snacka med mig nu? Vad satan! Ova! Okej. Så jävla... Nu räcker det! Ova! Kom här Håkan. Vad satan, kom hit nu ska vi snacka du och jag! Just det! Du ska dra Håkan! Du kommer hit igen! Just det!
Ska du också vara med? Ska du snacka med mig? Kommer hit och håller på! No! Så! Nej, ja. Willy. Första för idag. Nej. Åh, oh, här har vi den där jävla röjda jäveln här, ja. Men den här står ju rätt för helvete. Oh. Ja, den kan vi inte lappa. Lappe. Det är jordskrid. Kom igen nu, Johnny. Nej, jag lappar inte. Åh, då får du göra det, Per. Vad fan, Johnny, du får göra... Kom igen nu. Johnny får gå ut och göra det här. Nej, jag sätter på mig bältet och grejen. Jag ska fan inte lappa den med bilen. Du inte lappa bilen, jäveln! Vad fan! Gör ditt jävla jobb nu! Jag är fan arbetsledare! Jo, men vad fan! Alltså... Jordskred! Nej, någon annan får lösa det. Det är ingen jävla jordskred här, vän. Får du lösa det nu? Ta den här, sätt på rutan. Per fixar det andra. Det var så jävla svårt att bara göra sitt jävla jobb nu. Alltså... Nej, Per Ingmar, vi kan inte lappa den här jäveln. Kom igen nu, det är bara... Johnny, lägg den på... Lägg ja, den fan, på rutan. Vi körde ju rätt in i jäveln. Det var jordskrej. Nej, det är fel. Lägg den där, lägg den nu. Vad fan?